Så. Jag ska bara försöka hänga på. Ja, nej, men grymt. Nu ser jag er också i Crit City. Jag var tvungen att göra en liten fuling och hoppa in i ett race och hoppa ur racet. Så. Hur lång tid har ni kvar? 3:40. Just det. Och du, men nu är det ni. Jordan har ju inte heller någon styrning, så det är ju bra. Då är det ju jämnt på det sättet. Ja. Bra, då är det. Har resten av dem styrning? Ja, det verkar så. Alla andra har styrning. Så Emma, vi försöker ju såklart få med dig så mycket som möjligt. Känner du själv att du inte får liksom draft eller någonting, så ropa, våga. Alltså ha tvåvägskommunikation. Säg det att just nu har jag ingen draft, jag ligger till vänster. Så får vi bedöma liksom. Och det är väl ofta bra för oss att samla oss liksom. Samtidigt så vill vi ju drafta så mycket på dem som möjligt. Och sen med lite tålamod så brukar ju ja, din avatar då gå in bakom. Men man straffas väldigt mycket när man inte har styrning. Alltså när man har styrning så kommer man ju in bakom snabbare också. Har jag märkt. Så att, men det är som Swift vill att man ska köpa styrning till typ. Ja, jag hör. Men det positiva snacket, nu, nej då. Med det peptalket så avslutar vi den diskussionen. Så försöker vi hjälpa till bara. Och Emma, du kanske ändå. Men hur står du där, Emma, i, vi ska se, du är ju stark ju här, ja. Du har bra. Där, 1 minutare, bra. Alltså, vi har rätt bra 1 minutare mot dem också. Det ser bra ut. Där. Ja, men just det är halv minut som de är, eller vad säger jag, halv minuter och 15 sekunder är de jäkligt bra. Okej. Ja, vi ska inte sporta mot dem. Nej. Nej, men vilket håll kör ni åt? Är det Bellap eller? Det är Bella, ja. Så det är ju parken direkt. Skönt, okej. Det här är en smakstart. Ja, det är sant. Men vi kan den bra. Vi kommer kunna göra lite saker också när vi vill. Men ni har diskuterat lite taktik också. Ja. Och vi har Hej, liksom. om han rycker kanske vi inte ska försöka täta så mycket på han. Nej. Utan låta han sticka om han vill. Just det. Och ta de andra eftersom att han är så bra liksom. Ja. Så om Haynes. Det tar mig lite emot, släppa honom på det viset. Men du kan ju testa att ta rygg. Alltså verkligen, verkligen bara ta rygg. Det är okej. Men hur. Alltså han har inte fantastiska siffror om man ser på hans ladder race på 20 minuter. Alltså jag tror inte han orkar så länge. Nej. Men hur lång tid är det kvar nu? 45. Okej, 45. Kolla att ni är anslutna med allting nu då. Ska vi se. Jag tar på lite musik också. Lycka till Emma och lycka till laget. Tack för den här sommaren skulle jag säga nu redan. Har varit Bra, sluta med fantastiskt vinst. roligt. Ja, det är klart vi ska. Finns inget Ja, annat. så är det riktigt kul nu. Och kom ihåg tvåvägskommunikation. Jag är bara Ja. med som en liten bonus. Ni snackar med varandra också, eller med mig. Kom. Yes. 10 sekunder. Jag hör dem trycker i starten nu. Hur hårt brukar det här gå? Det är olika Ja, men starter. jag öppnar ganska hårt. Öppnar ganska hårt. Så ni. Och tungan rätt i mun och bra tryck iväg nu. Inte spurta iväg alla muskler, men tryck på. Vi håller koll i högerspalten och ser vad de trycker. Det verkar ligga kring 4 watt per kilo. Det går lugnt. 3 watt per De har kilo. lagt sig bakom. Bra. Ja, men då så. Härligt. Då får vi en liten lugn start så vi kommer med ut. Härligt. Kom ihåg att alltid konsekvent låta dem täta luckor. Sen ligger ni Jag fick bak. hjälm. Ja, bra. Vad är det? Hjälm och vad kan man mer få? Jäder, Ingen okej. fick hjälm. Alltså jag kan berätta vad det är bäst att ta respektive grej då. Men vänta med fjädrarna. Och aerialen också. Och sen här är det ju lite böljande uppför. Så det är liksom hela tiden lite mera upp än nerför. Så det går liksom sakta men säkert så kommer man upp. Så det är ingen idé att ta en fjäder här. För att då får man
även då får man liksom, då blir man lättare nedför också. Det man vill vara tung nedför. Men det är klart att det är lite bättre att ta en fjäder när det är mer uppför än nedför. Men jag kan säga till att efter nästa topp här, när ni är längst nere här, så längst nere här, här kan man med fördel ta fjädern. Nu tar man fjäder. Och så då får man den effekten här i accelerationsfasen, och det är 3% uppför, det är 2% uppför, och då ligger man lite lättare och bara njuter. Så ni vet ett bra ställe att ta fjädern på. Sen så, vi använder våra power-ups hela tiden så optimalt som möjligt. Och just den sista svackan där, när ni har passerat den svackan och är på väg lite uppför, då tar man den. Nu ser ni en konkurrent som tar fjädern nu, och det är ett väldigt dåligt ställe att ta den på. För nu kommer det gå ner för -1%, -2%, -1%, och sen kommer den nog fortsätta att ta fjädern när det går ner för. Så det är inget bra ställe att ta den på. Men det är bra. Så ja, snyggt aerohjälm där, och då kan man bara ligga och... De behöver inte köra för hårt, utan bara njuta av att vara så aero som möjligt där, Caroline. Jag tyckte det var fint. Ja, nej men det är bra. Det är jättebra. Det är, alltså, man kan trycka en aerohjälm där, det är jättebra. Men känn in kroppen nu, eller känn in avataren så ni blir ett med er avatar. Här har man jättebra draft hela vägen fram hit ungefär. Sen börjar draften avta lite, eller som höga hastigheten avtar. Och så går det ju lite svagt upp för här. Så här går det lite svagt upp för. Här kan man komma lite överraskande ryck. Och liksom har legat bakom hela vägen uppe på terrassen och nedför i kurvorna. Och så kommer man med fart bakifrån och kommer upp här över och rycker. Det kommer vi kunna göra någon gång. Och det ska vi absolut utnyttja, för det är ett ställe de inte tror att man rycker på så ofta. Här går det nedför, så vila, vila, vila. Jag förstår att det är löjligt långsamt nu. 36 km timmen nedför. Det är lite lurpassande. Här är graffitiväggen, då är det fortfarande nedför hela vägen förbi här. Så ni känner själva hur lätt det går här. Sen kommer vi nu första varvet så berättar jag lite bara vad. Och sen här blir det pannkaksplatt fram till spurten, eller fram till mål, eller varvningen. Och så kommer ni power up. Så aerohjälm och fjäder är det ni har. Då vet ni vad ni trycker fjädern, aerohjälmen kan ni trycka. Alltså jag skulle ha den i bakfickan och använda den. Liksom har man inte använt den på hela varvet så kan man använda den här. Bara klicka iväg den. Ni får en ny nu va? Ja, ni får en ny nu. Antingen fjäder eller aero. Så att, snyggt. Så då bara ligger man och så. Och sen... Bra. Här går också, här är också ett bra ställe att överraska på. Så låt nu, precis, det är väl Leif få segla iväg lite. Ni andra bara hänger på den tempoökning som blir. Snyggt Leif. Ni andra är sätta ligger bakom och bara vila bakom. Härligt. Emma får lite draft där också, jättebra. Ta det lugnt nerför och så lite tryck upp för. Så ni dansar upp över höjden. Nu hänger vi med i tempoökningen som blir när de börjar bli lite stressade. Bra, vi flyter med. Så ja, bra. Vi ligger på deras rygg och vi låter dem täcka luckorna. Okej, jag vet inte riktigt. Ja, Håkan någonting. Bra, okej. Bra, Håkan. Bra, Håkan är med, ja. Så det är bara att glida upp där, jag ser. Snyggt. Ligger rygg där. Bra, hörni. Och nu låter övriga konkurrenter täcka. Bra. Nu testar de lite. Det är bra. Nu vet de hur lätt Haynes kan komma iväg, men de vet också att Leif och Håkan svarar ifall han sticker. Så de testade lite nu. Bra. Vänta med aerohjälmar. Alltså jag skulle kunna, vill ni ta ett varv till lite lugnt. Sen skulle ni kunna samla på er aerohjälmar nu egentligen och ha det till nästa varv. För att förstå själva, om ni kommer ner här och ligger bakom alla andra konkurrenter här nu. Om ni ligger bakom, nu ska vi inte göra någonting. Men de får trycka aerohjälmar ner för om de vill så här. Och vi ligger bara bakom och ler. Så vila, vila, vila nu. Löjligt lite tryck i pedalerna. Vila, vila. Man vill komma bakåt i fältet. Snyggt, Caroline. Bra. Bra, Håkan. Vila, vila, vila. Och de kommer med sin tyngd liksom. Och vi ligger bara bakom och vilar. Och så känner ni här att någonstans här måste man börja trampa igen. Och förstå då vilken katapulteffekt ni kan komma med bakifrån. Och komma upp, runt och dra, svepa iväg. Och liksom komma här med mycket högre fart, för de har tagit vind hela tiden och vi attackerar bakifrån. Och de får en chock liksom och måste accelerera och ha hjärtat i halsgropen. Det är inte härligt för dem.
Sen kan vi bara ligga och köra lite granna och sen veta att de kommer jaga ikapp. Men sen kan vi göra så något annat ställe igen, kanske borta vid Hornålskurvan och köra upp för parken på ett aggressivt sätt. Kanske hänger vi av en eller två åkare. Så att, men det är också bra nu när hästen sticker lite och vi låser oss på ryggen och så låter vi konkurrenterna dra också. Nu var det Håkan och Leif som täckte rätt bra i och för sig och det är bra att ni är med på det. Men nu har ni lärt er banan, va? Ja. Min favoritbana. Det är min också. Så härligt. Jag fick ju här och ihjäl, men igen, jag vet inte, ska jag bara... Ja, men bara behålla den. Jag har ett ris. Nej, jag ingenting. Ska behålla den? Ja, behåll den. Det är jättebra att behålla här igen tills vi rycker nästa varv. Så vi rycker. Okej, okay, jag har också här och... Ja, bra, spara den då. Låt dem trycka iväg sina aerohjälmar och så kanske de får fjädrar istället. Bra hörni. Vi bara flyter med, till och med så att vi kan låta dem gå fram lite. De är på att här körde de sist nu. Och de har det som sitt fälla. Nu, vad sa du? Ja, Heinz kanske kör. Jag kan kolla, det kan inte hända så mycket. Jag punktar Heinz lite grann. Och ni ligger bakom och är bara... Vi leende på läpparna här nu. Heinz ligger och myser lite, går upp och han ligger på 240-250 watt och kör lite lugnt på 2,5 watt per kilo. Han gör inte så mycket just nu. Och ni som har fjädrar kan vänta med fjädrarna nu också, så tar ni dem på samma ställe som vi gör ett ryck sen. Så nu ligger ni bara bakom och ler åt att de är framme och tar vind. Det händer ingenting, de gör inget speciellt. Han trycker på, jo nu trycker faktiskt Heinz på lite. Så var med lite, han lite grann går han på, men han gör inte så mycket. Han tog mer fart bara för att komma upp. Snyggt Dave. Bra. Han svarar direkt och vill hänga med om det händer något. Han är otålig nu Heinz, han ligger och darrar på 400 watt ibland. Men låt dem ligga före och... Titta, nu har de tryckt sina power-ups också, så ligg bara och flyt med. De gör inte särskilt mycket ifrån. 3 watt per kilo ifrån. Det händer ingenting. Så ligg bara med det lugnt. Nu ska vi leende på läpparna. Vi börjar, de drar oss framåt nu. Så nu vilar vi. Försöker hitta lite vila. Även om de ligger i front nu lite snyggt så går det väldigt långsamt i front. Så ingen fara och färde. Vi försöker få med Emma lite. Vi kan gå något hack till höger. Något hack till höger hörni. Sätta, gå lite till höger. Vi vill ändå falla bak, så lite till höger. Bra Emma, där räddar du in dig. Vila, vila, vila. Sluta trampa nu, sätta. Kom inte längst fram. Så, vila, vila. Lugna tramptag. Och sen så lägger ni er sist nu. Och så kör vi bakifrån om 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu kommer vi framåt. Bra. Så sticker vi. Bra. Tillsammans. Bra, bra, bra. Härligt. Så ja. Okej, så tar ni rygg på konkurrenterna, ni som är bakom. Bra, vi har kontakt. De är med, de är med. De bränner sig som fan vad de bränner sig. Vila nu i front, vila i front. Wow, nu får vi vila bakom dem. Kolla, nu får vi fart på dem. Det här var meningen. Vila bakom dem. Vila, vila. Snyggt körning, Sätta. Vila, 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 vila. Leende på läpparna. Vila, vila. Shit vad fina, alltså shit vad... Ah, vad fina ni är. Vad bra ni är. Jävlar vad bra ni är. De svarade allihopa samtidigt. Det var ju säkert på Discord att de bara skrek liksom att nu måste vi köra. Och alla tryckte orangea siffror. Så det har varit jävligt bra. Vila nu. Bra, vila lite. Okej, nu får ni nya power-ups här. Så ni som får fjädrar, ni vet vad ni ska trycka fjädrarna. Men ligg bakom. Och så försöker vi att köra igen nu, en gång till. Direkt, de är lite andan i halsgropen, så nu flyter vi med framåt. Och så kör vi om 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu smyger vi igång och glider iväg. Bra, vi hänger med. Sätta hänger med. Bra. Så ja, bra, bra, bra. Ni kommer loss. Och så, bra, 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 bra. Nu vaknar de till. Härligt. Då ligger vi i rulle på dem. Bra där bak. Bra Emma, du ligger i rygg. Bra, nu kommer de igen. Vila nu. Vila i sätta. Vila, vila, vila. De är så stressade. De har fortfarande 7 watt per kilo. Så ja, bra.
Ligg bakom dem. Njut. Snyggt. Vila, vila, vila. Bra! Härligt. Härligt. De trycker 4 watt per kilo ifrån, så vi flyter med. Några stycken flyter med. Då hänger vi med nu. Häng med. De är trötta. Vi hänger av en av deras åkare nu. Kom igen nu, Caroline. Kicka till. Upp i rygg. Bra, Caroline. Bra, du behöver inte pressa mer än så. Bara bra, bra, bra. Det är klart att de kör en liten counterattack, men vi ska hålla varandras ryggar. Lite till, Caroline. Lite till. Bra, snart får du vila. 3, 2, 1, 0. Bra, hörni. Bra, nu vilar ni ner för. Emma kommer komma in. Caroline kan vila. Vila, vila, vila. Kommer till höger. Vila, Emma, vila. Du kommer in. Bra. Emma ligger just nu till vänster, så... Så ja. Bra hörni, det här är skitbra. Låt dem ligga före, vi tar deras ryggar. Vila, vila, vila. Det är så bra. Jättebra. De försökte göra en counterattack. Nu är det de som drar halva varvet har de dragit. Vi har dragit en tredjedel av varvet. Så bara flyt med. Snyggt. Emma ligger lite till vänster. Bra. Vi andra lägger oss bakom. Vila, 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 Emma. Snyggt kört det sätta. Alltså, nu är det kamp. Det här är verkligen club ladder hörni. De har inte hur mycket sådana spurter som helst. De har dragit dubbla spurtkapaciteterna mot vad vi gör. Det är så jäkla bra. De vaknar liksom till 5 sekunder efter er. Det här ska vi kunna ta hörni. Ni är så grymma. Vi attackerade 2 gånger. De svarade 2 gånger. Och sen var det 2 i deras lag som var jättestarka och gjorde en counterattack. Vilket är väldigt bra. Men vi har då, tack vare att vi har en mentala taget och vet vad vi håller på med, så har vi lite reserver och kan följa med om de tempo ökar. Jättebra kört! Det var faktiskt jag som gick ifrån, så att de stängde min lucka. Ja, ja men snyggt, det var det de gjorde. Okej. Okay. Om någon vill nu då, om någon vill glida iväg i hårnåskurvan och köra, så får de andra jaga. Då ligger de SZ-åkare som behöver vila ligger i rygg bara. Bra, jag kan tänka mig att göra ett ryck när vi går ur parken. Ja, gör det. Uppe på terrassen lite grann. Och det är inte för att komma loss helt, utan mer för att stressa dem. Precis. Ja, jättegärna. Caroline, det var det där jag snackade om. Ja. Så bra hörni. Utslockad. Mycket bra. Emma, du har jättebra draft nu, så ligg och bara njut och låt din avatar gå in bakom. Kom inte för långt fram, Emma. Så ja. Ligg bakom, flera rumpor i bredd. Där ligger du bättre. Och så flyter du med uppe. Bli inte stressad, utan bara flyt med. Annars kör du för ryckigt. Jämnt och bra, lite längre bak i klungan. Nu sticker jag. Ja, och då flyter ni andra med i tempoökningen som blir. Ni bara flyter med i tempoökningen. Det blir en tempoökning, så alla ligger med. Bra, alla ligger med. Tryck till, Caroline. Caroline, inte 2,5 watt. Måste vara med. Så ja. Bra. Caroline fortsätter att ligga lite till vänster. Ta in i kurvan, Caroline. Vänster, vänster, så du kommer om Emma. Kom igen, Emma. Bra, Emma ligger bra till vänster. Oh, yes, där ja. Bra, nu har Emma draften också. Bra, hörni. Då har vi lite... Ni ligger bakom dem ni ligger bakom. Vill ni gå fram och komma i kapp så trycker ni på där framme. Ni hänger av 2 till, men jag tror att de kommer komma in på rulle. Och man ger sig inte nu. Vila, vila, vila bakom hörni. Ni kommer med sån fart, Emma och Caroline. Vila, vila. Ni kan det är Heng som kör ifrån. Ja. Emma, du har en jättefördröjning tror jag. Du måste sluta trampa mycket tidigare. Bra. Snyggt. Bra Håkan. Du bara försök att hänga med Håkan om du orkar. Bra Håkan, han kommer inte kunna orka så länge, men han kör hårt. Försök att pacea mot honom. Så jävla bra. Belöningen är att om du kommer ikapp honom så kan du ligga i rygg på honom. Då sparar du 1,5 watt per kilo. Så jävla bra. Håkan, du har ingen arrow va? Du drog den. Nej. Du kanske får den vid nästa, så fortsätt att... Nej, vila, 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 vila. Vi släpper Haynes. Men... Bra, Håkan, det kommer en till bakom dig. Jordan kommer. Han kommer om dig nu, så du kan lägga dig bakom honom med krullet. Snyggt. Theo ligger fint också där, så du är bra. Där har du draften. Vila där bakom. Snyggt. Bra, Leif. Okej, då har vi släppt iväg Haynes lite. Just nu trycker han 4 watt per kilo, så han orkar inte riktigt trycka så hårt. Han kommer ligga och försöka ligga på
4 watt per kilo nu ganska länge. Så om det är någon av Lars, Leif, om Leif orkar, om du vill katapultera i kapten så kan du testa. Men annars så gör du inte det, då låter du honom gå nu. Men vi... Då vilar vi lite, då vilar vi lite. Det här var ju också enligt plan. Bra. Härligt. Snyggt. Du kan fråga dem här. Ja. Ja, men det är bra, lite granna där ja. Så att de andra ligger på en fin draft bakom. Emma ser ut att ligga jättebra. Snyggt jobbat, bra Theo, börjar bli uppvärmd. Ni är hemma idag hörni, de här ska vi spöa. Vi ska hänga av några av dem. Flyt med nu, de är starkare inom, men vi ska mala ner dem. Vi är bättre tekniskt, så tryck till lite grann så ni kommer med fart uppför. Fart uppför, och så vila lite snabbt nerför, och så böjer ni fart så fort det börjar gå uppför igen innan dess. Snyggt. Bra Leif. Mycket bra Leif. Så ja. Du får vila lite nu om du vill Leif och släpp förbi dem lite. Så ja. Håkan kommer med fart och glider iväg. Caroline tar det lugnt. Bra. Så flyter du med nu i tempoökning som blir Caroline bakom till exempel Ramsey och Neil. Där ja. In i rygg bara, in i draften. Och någon annan är sätta kan gå fram också förbi Caroline som är lite trött. Mycket bra Theo. Bra Leif. Försök att sugs med han som trycker på här nu. Kom igen Z. Kom igen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ta det lite lugnt i front nu. Bra Håkan, ta det lugnt. Caroline, ta det lugnt. Ja, det är bra. Alla har kontakt. Så nu, Caroline, ta det lugnt i front nu. Caroline, du har också fördröjning. Så inga såna där. Så du bara flyger igenom. Jag fick hålla så gick den ut för att anfalla sig på jag. Okej, Haynes börjar fejda där framme. Han trycker bara 350 watt nu. Och ni är rätt nära. Så försök att hålla lite tryck upp för. Även om det kommer andra. Bra! Flyt med nu. Kom igen nu. Ni får vila ner för alldeles strax. Kom igen nu, EZ. Försök att komma med framåt. Mycket bra. Härligt. Nu kommer ni ikapp. Och Håkan tar det lite lugnt nu. Så vi får med, så vi kan få en... Bra, vi håller på att hänga av två stycken nu. Kom igen nu. Kom igen, Emma. Kom igen, Emma. Okej, det går lugnt. Ta det lugnt, Håkan. Vi hänger av Emma annars. Bra. Ja, det är Leif. Ja, det är Leif. Leif. Ja, det är bra. Bra. Okej. Nu är alla med. Emma, du. Wake up. Bra. Flyt bara med. Vila. Ja, förlåt. Vi har helt 6 sekunder fram. Ja, jag vet. Det är jättebra. Det går så snabbt när klungan kör snabbt. Så vi ska i kapp honom. Men försök att vila lite nu. Bra, andas Emma. Lugn och fin Emma. Andas djupt. Det är lugnt. Lätt växel, inte fort i kadens. Du kan trampa ur benen lite, sådär ja. Härligt. Åh, nu syresätter vi musklerna igen. Härligt. Så ja, nu, det här är så jävla grym träning. Nu ligger du bakom Neil där, så bra. Jordan har inte heller styrning. Så Emma ligger bakom Jordan. Jordan tar vind. Det är jättebra. Flyt med Jordan. Bra Emma. Då ligger du med bra där. Så ja. Nu får du mera draft där. Ja, Jordan trycker på. Vi har 7 sekunder fram till Haynes. Det är bra. Snyggt. Bra Leif. Nu trycker vi till lite extra där bakom. Lite extra tryck där bakom. Bra. Neil börjar tröttna lite. Han är ofta sist upp där. Så snyggt kört Caroline. Bra Emma. Neil är 4 meter bakom dig nu. Om du kan få honom att vara längre bakom så är det bra. Men nu kommer han närmare istället. Så vid det där läget när han är 4 meter bakom. Då kickar du till så han får mer än 5-6 meter. Och Caroline också. Så att ni lämnar honom bakom er. Kicka till båda två nu. Caroline och Emma. Kicka till. Kom igen nu Caroline. Kom igen Emma. Upp i rygg. 10, 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bra, vila Emma. Ja, alla vilar, sätta vilar. Men jag ville bara ha med Emma. Så bra. Vila. Bra. Snyggt. Bra, då bara flyter du. Titta vad skön fart du får, Emma. Nu håller du styrfart och flyter med. Så kommer du med fart uppför. Så är backen klar i ett nafs här.
Hela tiden upp i rygg, upp i rygg. Du får ju vila nerför. Så jävla grym. Bra Caroline också. Jävla bra pang pang i benen. Det är bra. Bara fortsätt till 5 sekunder till Emma så får du vila nerför. 5 sekunder till. 4, 3, 2, 1, 0. Så då kan du vila lite. Kolla, det är så jävla skönt att vila här nu. Caroline kan gå förbi så får Emma vila lite och lägger det där framför snyggt. Så ja, vila, vila, Emma, vila. Hallå? Ja. Titta lite längre fram i loppet också. Jajamän. Jag var i väg här. Yes. Ja, men vi har ju vetat att det är nära på att komma ikapp Haynes. Men jag tror han bara väntar, sen kommer någon närmare då har han kraft att spika. Jag tror det är skit. Okej. Ja, men jag i alla fall. Ja, jag hoppas han ska bli stig. Ja. Just nu har han 7 sekunder. Han ligger på 3,0 watt per kilo. Han fejdar ju helt klart. Han har väldigt hög puls och han har fejdats ner till 3,5. Han är alltid under 3,5 nu. Han lurar upp och så sen har kraften kvar. Ja, han är väldigt tekniskt bra. Emma, hur mår du? Sjukt. Ja, jag hör det. Okej, men... Det går ut till höger, Emma får. Ja, så är jag. Lite till höger. Inte mycket kvar. Nej, men det är bra kört. Vi ska ta dem här. Vi är tekniskt bättre än dem, så vi ska ta dem. De har också fått kämpa på. Bra nu. Vi måste köra konsekvent bra och vila och trycka på rätt ställen. Det gäller er som ligger bakom också. Så att om en kan slå en åkare så kanske vi tar dem. Så vi försöker att få med alla nu. Bra. Försök att ligga bakom dem nu då. Jag har hjälm och jag tänkte i den där höga kurvan och backen. Ja, det är jättebra. Ja, Håkan rullar iväg. Ni andra får draghjälp nu. Ligg i rygg på konkurrenterna. Bra. Tryck på redan nu. Tryck på. Hela tiden, så fort ni ser att någon sticker så trycker man på redan direkt så att man får bra ryggar. Bra hörni. Bra Emma, du ska snart få vila. Fortsätt att trycka på Emma. Bra, de andra kommer in till höger. Så där, det räcker jag där. Bra Leif. Leif, du kommer ju ha kanonläge att trycka på sen. Så att upp i rygg nu. Bra Emma. Bra. Ge dig inte Emma. Du har en kille som kommer med aerohjälm bredvid dig nu. Så att du bara trycka till lite till och så skiter man. Jag har inte det. Men fortsätt bara. Yeah. Försök. Du kommer med fart nu. Du fortsätter. Den här gruppen kommer köra lite lugnare. Så ligg bakom konkurrenterna. Du ser. Du klarar det. Kom igen nu Leif då. Bra. Leif kommer katapultera sig fram. Det här är fantastiskt bra. Nu kommer Leif med fart. Och Håkan också. Så jävla bra. Theo kör upp. Ja, där ja. Bra. Okej, Leif kör. Bra Leif. Ni andra ligger i rygg på folk. Kom igen nu. Kämpa på nu Emma. Försök. Inte de är jättetrötta Emma. Fortsätt kör nu. Bra Caroline. Bara ligg och vila där bakom Caroline. Så bra. Så. Nej, bra Leif. Bra kört Leif. Bra Leif. Bra kört. De andra får jaga bakom. Så Jordan ligger och trycker medan de andra får vila bakom. Det är jättebra. Men du kan köra lagom. Ja, Emma, du släpper. Emma släpper. Ja, jag släpper. Vila, Emma. Bra, kom igen nu, SZ. Det är ett bra kört. Bra. Bra, Leif. Ligg och bara njut på. Du har 4 sekunder lucka bak, 5 sekunder fram. Bra. Haynes är väldigt tätt. Yes. Vad sa du, Håkan? Jag kämpar, Håkan. En gång till. De tempo ökar. Ja, de tempo ökar. Bra. Då flyter ni med. Och sen om vi kan åka, om vi kan få fram dig till Leif så skulle ni kunna göra någonting tillsammans sen. Jag kommer inte ha något mycket att spela. Nej, du kommer inte mycket, men du kommer vara uppe på platån. Så vi får se vad Håkan vill göra. Om ni inte täcker den här luften är det bra. Nej, just nu gör inte SZ någonting, men om Håkan vill explodera sen så kan han göra det, men då det är just för att... Och då har jag upp dem. Ja, kanske, men det är också dumt att bara bränna dig, alltså, om inte du kommer komma närmare eller iväg. Nej, jag är med på att hålla undan en kolkapp.
Ja, det är två varv kvar nu bara, va? Ja. Ja, men då... Då flyter vi bara med nu. Nu kör han ganska hårt där. Håkan är med, Håkan är med. Bra, Håkan är med. Ni andra är med. Ramsey trycker också 5 watt per kilo. Så Theo, ligg bakom Ramsey. Theo, ta den lite lugnare. Ligg bakom Ramsey. Bra. Så ja, vila bakom där. Caroline kommer upp i regg. Bra, kör nu Caroline. Tryck till nu Caroline. Men hon är 2 bakom er som inte riktigt hängde med. Så både Brode och Neil är ganska trötta. Mycket bra Caroline. Vila, vila, vila Caroline. Ja men det här är bra. Det är 2 som är lite segare i deras lag nu. Så det är bra test. Det är egentligen bara... Ja. Snyggt kört hörni. Bra Leif. Bra använt med fjädern där Leif. Jättebra. Härligt. Nu går det lugnt. Ingen ersätta gör någonting. Bra Håkan. Bra. Vi sitter bara med på deras tempoökningar. Det är jättebra. Grymt hörni. Vi ska ta de här. De är inte så bra. Kom igen nu. Nu måste vi mentalt stärka oss. Nu har vi skickat iväg. Det här är jättebra. Nu har vi... Nu har vi andra platsen just nu, så vi gör ingenting. Alltså, vi måste ta många pengar här. Mm. Om Leif orkar. Jag känner mig pigg. Ja, bra. Bra, bra, bra. Vi måste... Ja. Ja, men då gör vi så. Då gör vi så här att i hårnålskurvan så sticker Theo och Håkan. Caroline sitter på rullet på första eller andra åkaren i klungan bara. Sitter bara, gör allt du kan för att följa. Och så försöker vi hänga av 2 åkare från dem. Vila, vila, vila. Ni använder inte era power-ups, utan de ska vi använda i spurten istället. Så ni kör i alla fall. Och jag räknar ner åt er, så ni kommer bakifrån. Både Theo och Håkan bakifrån. Och vi väntar lite efter hårnålskurvan. Vänta lite. Jättebra. Nu kommer Leif komma iväg ganska rejält. Han har 22 sekunder, så det ska gå Leif. Du bara fortsätter köra Leif, för det kommer gå långsammare sen. Men då kör Theo och Håkan om 5, 4, 3, 2, 1, 0. Och då flyter ni iväg utan power-ups. Där sticker ni 2. Så Caroline, du är med på att de andra ökar nu. Så sticker du med, då får de luckan. Det är jättebra. Nu har ni luckan, grabbar. Nu har ni luckan, så tryck på. Nu ska de få jobba bakom. Härligt. Bra, okej, nu kommer de upp i rygg. Bra, Caroline. Måste vara med tidigare, Caroline. Okej, men det är bra. Alla kontakt, kontakt. Bra, nu har de lite hjärtat i halsgropen och de är framme. Caroline ligger med, bra. Du har sån förtroende, Caroline, så du måste ju vara med tidigare. Du vet ju att de sticker. Du ska till killarna. Jag sticker. Ja, bra, bra, bra. Flyt, bra, bra. Vi flyter med, men Caroline. Caroline, kom igen. Håkan sa att han sticker, så du är med. Bra, bra, bra. Härligt. Tryck, tryck, tryck. Bra, du kan släppa lite, Caroline. Sådär, ja. Och så nu trycka till, Caroline, så du ligger bakom den här. Bra, där ligger du jättebra nu. Tryck till, så. Bra. Caroline har bra drive fram nu. Du kommer i kapp, Caroline. Nu kommer det en skollad råtta fram här som glider förbi allihopa. Då tar vi bara rygg på den personen och vilar, vila, vila. Härligt. De är lite ansträngda nu. Du måste ännu mera fördröjning. Alltså du har så mycket fördröjning, Caroline. Så det... Härligt. Vila, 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 vila. Låt dem med tyngd komma fram. Stressa inte i kapp dem. Ligg bara bakom. Flyt med. Ni har så bra för... Vill man sticka så sticker man igenom här. Härligt. Härligt. Så bra. Sen så har ni era power-ups. Antingen fjäder eller aerial. Man tycker ni är efter graffiti. Ja, jag ser det. En som kör hyfsat. Han tycker inte riktigt. Bra hörni. Det här tar vi. Jag kommer hjälpa er nu. Så ligg bakom. Var lite kyliga så ska jag räkna ner när ni ska börja spurta tillsammans. Och vi börjar spurta bakifrån om ni flyter med i tempoökning som blir. Flyt med, flyt med. Och så kör vi om
5, 4, 3, 2, 1, 0. Kom igen nu! 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Snyggt, Håkan! Wow! Bra, Caroline! Hela vägen kan ni! Ja! Alltså, wow! 2, 3, 4. Wow! 2, 3, 4, 7, 10. Eller 9, jag vet inte. Ja, jag är 10, jag är med. Ja. Det är så jävla bra. Vänta, det kan räcka. 2, 3, 4, 7, 9, 10. Oj, shit vad starkt spurtat. Både Theo och Håkan och Caroline. Så jävla bra starkt kört, Leif. Och Emma, så jävla bra krigat. Jag vet att du var trött. Pressa dig till det sista, sen fick du släppa. Ja. Men du måste ha styrning, det går inte annars. Ja, nej. Jag märkte det. Ja, det är bra. Okej, hörni, där måste vi bara se. Är det någon som kan kolla resultatlistan när ni kom? 2, 3, 4, 8, 10. Okej, måste bara räkna på det då. Jag tror vi förlorar med något skäng. Nio. Nio. Vad blir det? 24 va? Nej, det borde vara 28, 27 va? Till oss. Eller? Ja, det är 20. Ja, det är så jävla. Nej, det är rätt. Det är helt sjukt. Ni har ju fått två andra, tredje och fjärde plats. Hur mycket ger första plats? 10, 8, 7, 6, 4, 3 och 1. Och det blir 28. Och de borde ha fått 10, 6, 5, 4, 2. Och det blir 27. Fan vad gött. Det är så jävla bra. Så jävla bra, Annie. Wow. Du är sprintare också. Jag skulle säga det. Ni har gjort fan mig komplett denna säsongen. Eller denna sommaren. Så jävla bra. Konstaterat att jag kan saker som jag inte trodde jag kunde. Alltså, klättra har jag. Va? Nej, förlåt. Nej, fortsätt. Klättra har jag aldrig varit min grej. Och sprinta har absolut inte varit min grej. Men det gick ju. Jag filmade dig, Håkan, när du spurtade. Och det var, alltså, jag försökte att räkna rätt på nedräkningen. Men jag förstår ju också hur mycket vind du tog. Och din konkurrent bakom dig låg precis bakom dig hela tiden. Och ändå vann du. Ja. Helt sjukt starkt spurtat. Och ja, men nedräkningen satt ganska bra ändå. Det är ju bra att ni... Att ni har en nedräkning så ni vet att ni kan bara kämpa på tills nedräkningen är slut. Och jäklar vad bra gjort. Och Emma spöade en också. Och det gör också. Och, nej, Caroline spöade en. Nej, jag. Och Emma tog en poäng och det gjorde att vi vann. Ja, precis. Det är så jävla viktigt. Så jävla bra. Tack för peppen. Ja, nej, men det är så jävla grymma. Hela laget. Så jävla häftigt att se. Vi mötte ett lag som verkligen kunde... Alltså spurta, de svarar på allt och de körde counterattack och alltså det är svårt att sitta i teamcar när man har så bra lag man möter, men sen så alltså så fixar ni det. Så de var ju jävligt duktiga på 5, 15 och 30 sekunder. Ja, och det tjänar man jättemycket på denna banan. Ja, jamen. Att hela tiden kunna stänga. Ja. Nej, men det var starkt av dig, Leif. Riktigt bra kört. Att du höll undan och ökat till mig. Skitbra. Det är samma. Jag blev lite förvånad där. Och annat att de svarat så snabbt. När vi stack. Ja. De hade ju varit med då. Ja. Alltså det blev helt lönlöst liksom. Det var snarare att vi brände Caroline på det sättet. Ja. Tyvärr. Men det var ändå helt... Men det var inte riktigt meningen. Jag tittade inte ens på skärmen i spurtet. Jag tänkte det är bara tampa, det spelar ingen roll hur det ser ut. Ja, så bra. Alltså det är så här, men,
Det gäller ju att göra någonting. Alltså hela tiden, varje gång man gör någonting så blir de lite tröttare. Och att ni slår de här spurtkanonerna på 30 sekunder. Så de är så oöverlägsna på 30 sekunder så det finns inte. Men sen, ni valde, ni låg bakom dem merparten av banan. Och sen så när det väl avgjordes så gick ni fram och tryckte till på lite spridda skurar. Och så tog vi dem. Det var häftigt. Ja, men sen sliter du också. Så Leif kontra Teo var framme och kontra jag var framme. Alltså varje gång det var liksom 8-9 match så i listan. De fick stänga mig. Exakt. Ni kommer se det på inspelningen sen. De reagerar alltid 5 sekunder efter vi gjorde attacken. Jag hade räknat ner. Då var 5 sekunder senare. Då ställer sig alla och trycker orangea siffror. Och ni, precis. Visst, någon av er trycker lite orangea siffror. Men det är inte direkt så att ni bränner er lika chockartat som de gör varje gång. Så det där var ett skolexempel på hur man maler ner ett bra sportteam på en sån här bana. Jag måste avsluta nu, men jag laddar upp filmen. Tack så jättemycket allihopa. Grattis! Tack. Super som vanligt. Ni är grymma. On fire. Vilket lag ska du köra med? Har du kommit med i ladder? Jag vet inte. Jag har inte kollat. Jag vet inte vad man kan kolla det. Nej, då har de inte med dig. Discord, om du har det. Okej. Okay. Vi ser inte de fullständiga lagen där. Vi fick ju bara info om vilka som, alltså var de i vårt lag skulle placeras ut. Precis. Jaha. Okay. Känns som att det blir grymt kul, hur som helst. Ha det bra nu. Ja, absolut. Detsamma. Tack så mycket idag. Hej då. Samma. Hej. Jag är förvånande ändå i ladder med mentaliteten. Om man packar till den och gör lite...